köszöntöm, még egy. A fogadás! Ben, Sheraton. Welcome to AA. Anonima. A theater. Wie true unlimited is craft. Silly athletic discriminary. Performance. Till the man dead. Unlimited, yeah. Red. Shadex of leave. Shadow of the defense, 2,000 tons. Till the met, 100,000 tons of us. Before Andre got my boat, and we get that is good. There's a food in the youth in mind for us that would let us, or be any flair. Not us a prepper, nor of this a bit. The first to do that. Det ska inte finnas mer än en asiat i ett sällskap på till. Om du får syn på en annan asiat i sällskapet. Och ni vill kontakt. Spring till närmaste grupp, icke asiater. Och försök smälta in. Om det inte finns någon sådan grupp i närheten. Göm dig på närmaste kinesra. Men om kineser ligger för långt bort, hävdar du är adopterad. Nej. Det andra budet. Undvik stora mediebevakade sporter såsom fotboll och hockey. Bara föga kända handledstickade sporter är tillåtna. Såsom badminton. Och att spela ett stråkinstrument. Och ännu bättre, håll dig till en pekfingersport. Håll dig till en pekfingersport. Excuse me. Det var ett släntigt foto. You mean statue? Kom. Tredje bilden. Men du vet ju det. Det ska icke förekomma sex scener mellan asiater på TV eller lång film. Vi utgör mer än 60% av brothers before me. Vi förankrar som kaniner. Men vi har sex bara på kort film. Det fjärde budet. Dölj ditt sanna jag bakom trendiga mediebilden. Killar, bli antingen RAMBI! Kampsport dödsmaskiner! Eller tönta med kaninhänder och pytteliten pytt. Tjejer har fler val. Till mina postorderslavinor. Strippor. Eller för smådda godinor som dödar andra asiater och sig själva för sina otrogna vita älskare. Det femte budet. Le, säg ingenting. Om ni skulle få gulliga smeknamn såsom Gulingul. Tick-tong, tick-tong. Mångullig. Snöögasan. Tänk på dina förfäder stolt och
und Pura Historia. Er will um den Herrscher der Tilden. Och, den fette Bühnen. Reproducere dig med icke-asiat. Företrädelsevis europé. Helst svensk. För då ökar dina barns anonymitet med minst 50%. För dina barns skull är alltid låtet när du ska nu locka till dig ett sånt lämpligt reproduktionsobjekt. Operera bort onödig hud i dina snedhåll så blir rundare. Lägg på dig på rumpan. Just det, färga håret. Vilken färg som helst, men inte svart. Om du ska ha något annat som lyckas måste du komma så nära det ariska skönhetsidealet som möjligt. För då kanske blir du snygg. Alltså snygg för att vara asiat. Men och se till att behärska din önskade partners språk. Den heter ris, inte lis. Tre små lätt öl, inte tre små rätter. Och, men även om du inte lyckas med språket, även om du inte lyckas med språket, rädd dig randens historia. Bada i dess konst och kultur. Och framförallt det viktigaste, räv dig knurra. Även om du inte just då med välgeligen på din